Och det sker bara ibland. Alltså om jag tar det jättelugnt mellan växlingarna så går det. Men när jag försöker snabba ner växlingarna då går det inte. Vilket är jävligt störigt. Åh, åka för bakan där. Nej, det har hänt på fler ställen. Men det är framförallt när det är flera nedväxlingar i rad, springaren. Fan också. Hade ju bra tid på väg där. Yellow flag in sector 1. Sector 2 is 1.3 seconds off the pace. Och nu är det en jävla guling-fuling bakom här också. På en plats, jag har råd med ett varv till tror jag. Har du gjort ändring med en gång sedan? Välkommen till No Sikt At All. Mm-hmm. Det blir. Ja, i alla fall för oss här bak. Okej, Thomas. Ryker. Vad fan det är för nu då? Det är ju, ja, det är fan kört redan. Nej, det är inte sjukt. Det är många som kommer på det. Men fan blir varvat. Men han skulle ut. Tack. Vad var det svart Mercedes som ville köra på mig då? Oj, helvete. Då får jag pippa direkt. Men allvarligt, hur kör han? Jag behöver bara åka igenom pit nu, eller? Ja, det är bara rakt igenom. Ja, rakt igenom. Ni kan väl vänta på mig? Jag har tappat så jävla många skor. Ja, jo. Jag blev påkört av en Ferrari här. Ja, jag har varit påkörd av en svart Mercedes. Jag vet inte vem det är. Men han är dum i huvudet. Martin ser det. Alltså. Kommer han paddy och tog alla, vet du. Ja, men allvarligt. Hade jag inte flyttat mig så hade jag dött. Det är bra du flyttar då. Fan inte köra folk. Nu har jag fått nätta en paddy. Jag har dött flera gånger men inte har flyttat. Mm. Jag överlev första varvet bara så är det bra. Och han tyckte att det var okej omkörningen. Han har ju inte släppt något. Jävla idiot. Vem var det? Dallan? Så bög står. On your right, all clear on the right. Nej, det gjorde det. Åh nej, ner, vad gör du? Yellow flag. Ah, det får bra jag var jag med första svingarna med en gång. Vad var det för crash? Incident clear, green flag. Måste hålla ut. P18. P18 efter första, det är bra. Det är nice, det är två platser upp. Och sen bromsar jag på mig första kurvan för att jag är för dålig på svängarna. Jävla dumt att Peddico förbi oss ibland. Ja, men vill man inte dö så måste du släppa alltså. Ja. Jävlar vad grepp han har. Den chikanen är ju framförallt där man tänker att det där ska jag köra om. Där ska jag diva. Är det Bo eller? Ja. Sen verkar tro att han lyckades med en omkörning för att han behåller ju den position. Mm. Jag har motor på en gång som nu idag och båda mig och diverse sånt. Prata Gusse! Hur fan ska jag komma ikapp igen? Jag sliter som fan! Ja men du, då är vi två. Inte ni menar de andra så. Kom igen nu för fan, jag måste kunna ta mig i kapp. Hej då Kasper. Naja, det var ju en gratis plats. Hej då Kasper. Målke kör så fort där framme. Men jag har fan inget val. Nej. Mandalanda kunde ha väntat lite. Åh, vad jag kom. Framsbralen skulle jag undan så jag får köra. 18th. Front tires are cold. Ja, jag är kall också om röven. Ja, jag gör. Står där mitt i sista eller? Och jag kör hotlappning här. Är de heta varven då? Du får ju fri luft i alla fall. Kanske dock du. Jo. Ingen trafik eller? Exakt. Nej, jag vet inte vad som sker nu. Tre sekunder till Martins, okej. Okay. Bommar så jävligt på första svingen. Men det gör jag hela tiden. Ja, ja det är gött. Det är 15 minuter kvar. Jag har 2 warnings redan. Jag har också det. Den här jävla pappskallen. Tror jag är sånt jävla aphuvud. Han lägger... Kan du fingra för? Alltså han är inte sann än. Divar han en annan. Vad är det då? Ja. De kan ikke være sånn aggressiv, men spørsmålet er stressende. Kjempa! Det är kul att bli varvad sen. Ja, det blir man ju ändå så att... Om man inte går in och... tittar precis innan. Ja. Is increasing. It's now 1.6. Och vad tar du vägen? Vad tar du vägen? Rakt fram. Airfield still there. Clear on your right. Bad luck, Thomas. Come on, don't let him get away. Just done at 150.44. Whoa! Car on your left. Clear left. Left side. Hold your line. Easy. Hold your line. Hold your line. Careful. Still there. Still there. Still there. Hold your line. Hold your line. Careful, still there. On your left. Still there. Clear on the left side. Jag vill inte tappa den där posten alltså. It's now 1.7. Tjena Vilgot! Tack! Vilken varning där. Jag har 3 varningar. Tack som fan Vilgot! Oj. Det är incoming. Just take it easy. Ja, okay, Thomas. Hold your nerve. Just keep it smooth. No mistakes. On your right. Clear right. Careful, car on your left. You're clear left. Optimisten var där Regan kan jag säga. Första drive. Ja, den drog ju du Hans. Jag hade min nu. Jaha, du körde igenom nu, okej. Okay. Flyttar mig för Chris Allen. Ja. Fan, vad fick du luft ifrån Östergård? Vad menar du? Ja, men du drog ju fri bana, äntligen. Färdigsklä ut, yes. Ja, så. vi vært inn på banen igjen da. Det var skummelt. Leder du, Robin? Nej, för fan. Var ligger du? 3. Är det Darren som leder eller? Nej, jag ligger 5. Oster in the gaps now, 3.0 seconds. Bra Jussi, att du är... Full skrubbar i tvånten. Jag har lite höjdaktigt. Jag är så stressad nu för jag vill komma ikapp kosten igen. Jag lär väl inte ha något större problem, nu ligger jag efter Heikila vet du. Ja, men jag har ju Regan att tänka på. Ja. Kul att det är vid liv när jag är hemma. Ja. Hur är läget då, Vilgot? Det var länge sedan jag såg det. Tasty forget it. Go to tip. Femte 5 och 4. Oj, vad jävla djupt det gick. Fan, kom igen nu! Nu blir man varvad snart. Nej då. Det var positivt. Inte igen. On your right. Och så park... Åh, din jävla mupp. All right, Thomas. The next car is Max. Ja, väldigt dålig. Eller att inte drifta överhuvudtaget, Sven, är faktiskt mest. Fan också, nu tappar jag Rigan. Det var ju värdelöst det. Ja, det är kul, men det är inte så vägvinnande. Ska man gå in och titta nu? Car on your right. Clear on your right. Nice one, Thomas. Good pass. Nice front. Åh, jag fick tillbaka min plats. Är det långt på kartan? Vad sa du? Är det långt i plakaten i pit? Ja. Du ser en orange jävla markering på vänstersidan och sen kommer han. En bit borta. Ja, det är långt in. Ja, viktigt att jag fick tillbaka den där platsen i alla fall, tycker jag. Så skaffar kraschar Robert. Ja, så får gärna vinna så länge inte Tomlinson är framför mig. Nej, jag går in nu och easy for Sector 1 is 0.8. Nej, vad fan, fick jag en varning för det? Jag tappar ju för fan tid på det till och med. Nu åker han om mig. Nu kör om mig också. Har de varvat det nu då? Nej, nej. Så när jag slåss om position med och jag tappar i puss. Åh, herregud. Vad är du då, Christer? 17. Fy fan. Före 5K eller? Nej, 5K är längre fram. Oj, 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 oj. Så gick ner till 92. Har du gett upp redan eller vadå? Nej, du ser det hela tiden, okej. Oj. Och Frank också. Också på det. Bra gain i tid. Det var tur att jag tryckte wet där. Green flag, sector 3. Ja, det är blocks. We think that Rowena has gone off in turn 14. Jag sa det till dig i starten att det är något emot det, hur ska det? Ja. Elon Grundsson skulle dö, det sker av och till. Det är något på servern. jag kör osäkert nu. Rätt i 3 minuter kvar, okej. Okay. Ska fasa förstås. Okej. Klockan är morgon till plakaten. Det var ju länge igen. Ja. Det är långt efter. Alltså det är en bra bit till skylten efter det. Ja. Jag är på 2 varningar. Jag tror det är bra eller? Det har varit en varv 2. Jag bara håller i handen som att det går för den andra. Nej, det går inte så jävla bra. Jag har 3 varningar så. Det är lite risky. Ja, det är så. Men om du tar en DT så har du 3 nya. Ja, i och för sig. Värsta är man drar en DT i depån och sen drar man, åker man ut på banan och får den. Ja, det är ingen höjdare. Snart dags för däckbyte tror jag. Jag har gjort det redan. Jo, men det har inte jag. Lite högertryckande då. Fan då. Men herregud vad jag kör vilt. Åh, jag visste så jävla grepp. Det är lika hållet sitter och suckar. Ja, men det är varmt. Ja. Watch your speed. When we exit the pits, we'll be in P22, right ahead of P4. Många som pittar. Jo då. Ja. 55-2. Kom igen, Gusse. Ja. Oh. Vet ni vad jag hade glömt att fylla i? Byt däck. Det är kört då. Nej, ja. Jag får åka in en gång till. Kul för dig. Ja. När du kapp dig. Det var väl onödigt, hörru? Jopp. Hur fan kunde jag missa den biten? Jag vet inte. Jag prövar sidostart på schakten. Their exit looks clear. Stay behind the line. Blue flag. Blue flag. All right, Thomas. Halfway home. Fuel looks good. Fan vad jag släppte för mycket där. Åh, nej, toppen så Ferrarian här också. Vad säger du? Ferrarian är helvete. Ja, det... Ja, det var fransk. Nej, vad gör jag nu? Nej. Fan, jag hinner inte. Det kommer en massa bilar. Incident in sector 1, yellow flag, Oster, ahead is pitting. Sector 1 is green. Nu kommer mörkret också. There's a car exit in the pit, heads up. 21st. Yeah. Sector 1 is 0.7 off the pace. London is pitting from position 11. Expect him to come out a bit behind you. The gap behind is now 1.9 seconds. Oh. Missed force feedback. Fan. Gjorde du det? Ja. Har du fått tillbaka det eller? Ja, det var borta bak i skuld, så kom det tillbaka. Mm. Hade du DD'n eller? Ja. Hade du bog av upp? Ja, nog. Ja, det gick inget bra för dig. Nej. Går det bra för? Är det ett krav? Då kan man ju inte köra ett jävla race. Nej. Nej, men exakt. Ja. Kommer jag bakom dig här Östergård? Ja. Jag släpper. Backar. Jag hamnar på samma plats före biten. Ren har varit diskad också. Han har pärdigt upp alltså. Yes. Slut och slut på dem här samtidigt. More points for me. Gaining on this car. The gap is 1.2 seconds. Jag får hjälp på den här jävla flaggan ändå. Bra jobbat. Vad sa du? Ändå, jag åkte in innan och kollade vad pitstoppen började så... Man är livrädd för den där. Ja. Var lägger du rädda landet? 6 just nu. Jag kommer ut mitt i skiten här. Barbarosamt. Renan har DP. Lindell och Femke ligger och kikar på varandra. Ja, ja. Snusk. Ingen snusk på banan. Nej. Åh. Det fan vad jag är svettig. Sector 3 is 0.33 off the pace. Det är bara Robin som fryser. Ja. Asen på 19 grader. Det är nice. Ja. Bortkämt. Riksvensk. Exakt. Jävla överklass-svensk. Mm. Fusk. Okay, Thomas. You've got half your fuel left. Vad låsar tid nu när det börjar bli mörkt? Ja, det är strax värre då. Oh! Så mina däck är ju för varma nu. Jag vill komma in över. 30,2 vänster. 50,2? 30. Nej men jag driftade, det var därför. Det blir kul. Nej, inte när man har någon bakom sig som tjänar på det. 50 km. Fuck, vi jävlar var med och bär mört. Herregud. Det blir ju att lägga över breakpointen. Och så fick jag inte växla ner den här gången, det var kul. Åh, shit. De liksom bara äter upp tiden. Bakom mig. Jag är på väg i kapp där alltså. Ja. Släppte jag förbi han för snabbt? Ja. En halv sekund snabbare än per varv just nu. Åh helvete. Han fuskar. Men jag vill inte göra åt min sista DT innan fighten har kommit, om man säger. Mm. Du får inte DT först efter tredje, va? Nej, men jag vill inte ha den. Jag vill inte ligga på tredje. Nej, jag förstår. När han kommer. Så det blir ju fan... Ja, jag har dig bakom mig, Gus. Vad sa du? Jag har dig bakom mig. Har du? Ja, det har du. Jag kommer ju inte ikapp, du kör ju så jävla fort. Nej, det gör jag. Men om du vill kan du få ta ut Kasper som är bakom här. Nej, jag skojar såklart. Tack Hans. Behöver inte vara lika snäll med Kasper. Nej, jag var tvungen att gå ut där. The gap in front is increased. It's now about 7.7 seconds. B19. Det är några som har gett upp också. Det är det. För folk är lägevarma. Ja. Ja. Åh, jag kom fel. Men om bara ledarbilarna kan hålla sig ifrån mig så kan det här gå bra. Men det är ju det jag inte vill höra. Tyvärr. Ja, men Hansen får inte... Frank ska jag säga. Får inte varva med i alla fall. Fan, ska de börja asfaltera här ute nu igen? Ja, det var lite sent nu när det regnar och en race. Oh. Nej, men utanför. Nej, nu kör de ut med konerna och grejer. Man kan ju fan tro att jag har en rullande kon framför. Jag har Mad Max. Mad Max. Det är som en jävla rullande kon. Vilken plats ligger han då? 21. Men vet han sen de sa att det spelar inte någon roll om det inte är någon bil framför, så tar han bara idealspår och... Nej, nu släpper han. Nej, han missar inbromsningen totalt och rakt ut. Kraschar han? Jag tror det. Fast det är ju så, den som kommer bakifrån ska ju köra om så att säga, inte köra på... Alltså, du ska ju bara vara predictable. Ja, men det är ju inte han, för han kan ju typ... Han bara skär ju rakt över spåren. Så jag menar, ligger han på innan så är han helt plötsligt på ytten. Jag släpper fram skaffarna. Skulle du inte ha släppt fram Kasper? Det var ju det som var grejen. Ja, men det är för sent. Kan du köra i kapp och ta bort den? Många kompis då. Tyvärr. Vad fan har jag dig till då? Jag har ju Porsche Cup-setup, så väntat så blir en säsong med Porsche Cup. Då jävlar är vi redo. Det kanske är det han är bättre på. Ja. Han tog in en halv sekund förra varvet, Kasper. De tog bort de där cup. Ja, det var för få som hade anmält sig. Jag tog all in den. Han var långsam. London ahead is now 7.3 seconds. Hur kunde Butler vara så snabb nu? Han gjorde ju så dåligt kval. Han kvalade ju tvåa. Ja, men praktiskt var han inte alls på. Eller var man kvala fyra kanske. Sen han var tvåa. Lindell låg fyra ett bra tag. Kasper har gjort ett misstag. Kasper har gjort misstag. Lindell är P11 bak med nu. Nu släppte jag fram backen. Man får ju inga bra tider när man blir varvad. Skit i tiden och fokusera på placering. Ja, han ligger ju sist. Det gör det. Det gör det inte, vi var ju 27. Ja, det är ju ett par som har slutat. Kanske får rätt så bra poäng. Oj, vad? Jag lär väl ligga efter dig Hansös med dubbla pitstopp. Ja. Fast han har ju också haft det. Han har ju DT också. Ja. I början. Nej, Östergård ligger före. Jag tror jag. Ja. Det tror jag. Bara Lindell pushar. Fick Lindell. Får förlåt. Det är ju bra färg gul i mörk. Ja. Så jag måste ju ha satt på vad heter halvljus var det. Och så här mörkt blev det fan inte på praktisserverna eller? Jo då. Mm. Det regnade så mer då också. Det var mycket mörkare än så här då. Där. Oh, viktigt. Okay, Thomas. 10 minutes to go. That's 10 minutes left. You're a second off the pace in sector 3. Ja, det vet jag, men det skiter jag just nu så där. Skit också. The gap behind is now 3.9 seconds. Ja. Blir det att ta en sval dusch? Faktum är att det är bättre att ta en varm dusch. Varför? Därför att då ställer kroppen om så att det blir varmare. Då känns det svalare sen. ta en ljummen då. Och sen är den nästa, sen är den bästa banan i spelet. Donington, va? Ja. Vad ska man göra för tider där nu igen? 1:26 kanske. Lindell tog akkurat. Kan du köra imorgon, Robin? Jobbar kväll den här veckan. Är det först torsdag eller? Ja. Men Frank, vi kan ut och köra imorgon, va? Imorgon, kanske. Och Gusse med, va? Nej, jag jobbar i veckan. Kommer nog vara tvungen att jobba lite övertid också. Jag får se. Det beror också lite grann på hur varmt det är ute. För är det så här varmt så kommer inte jag sätta mig så mycket. Fan, nu tar han ju in igen, jävla Kasper. Kör ni battle? Ja, han var 1,2 efter, så gjorde han ett misstag. Så var han 4 efter. Och sen nu är han 3 efter typ. London in front is now 9.8 seconds. Hej, jävlar för något precis. Ja, Tomlinson tar in en sekund på varv just nu. Det känns jättebra. Du gör det, va? Mm. Det var ungefär vad Kasper drar in på mig nu också, känns det så. Nej, det är Skafar som kommer ju. Sector 2 is 1.4 off the pace. Blue flag. Missat hjälpplats nog akkurat. Ja. The guy behind's really new in. The gap's now 1.8. Jävlar vad han tog på det där. Ja. Okay, Thomas. Final warning. Let's make sure we can take him. That's 5 minutes to go. 5 minutes. Ja, 40 minuter. Det är ändå bra att hålla sig då i 40 minuter. Okay. Helvete vad han tar in. Senana Barbotar ju för. Det gör vad de är mistakes. Gör du det eller vad säger du? Ja. Ja men det är samma här. Missar ett fokus, ingenting. Någon tar upp Defender då. En minut. Han toppar för mer. Jag kommer inte kunna hålla han heller. Till och med du varvar nu snart, Christer. Final warning. Fuck. Fan är det möjligt? Ja. Final warning. Åh, förslutna racer om det skulle fända. Ja. Ja, jag säger samma skit. Mm. Ja, ja. Målbaren. Lite cool. Det är två varv kvar typ. Ja, det är. Jag kan se någon komma i himla borta. That's 2 minutes left. 2 minutes. Pit window closes in 1 minute. Åh! Oh. Ja, tappa fart i det helvete nu. Ja, bra. Det var så jävla nära jag drog min drive, tror jag. Ja, det har varit kul. Vi får bara fokusera. All right, Thomas. Pit windows closed. Jag kommer Hans och Osterdag. Det dockar sig föran mig. Nej, det är det. Du ska inte få köra om, Christ. Man är väl jävligt köra om. Det är grejt. That's good consistency, keep it up. One more lap to go. Kom igen nu. Åh, det 30 minuter fick drive-through, eller? Åh. Ja, du har drive. Vem var drive-through? Nej, jag fick tapsen. Kör upp då. Nej. Jävlar du. Han prövar sig på mig, han kommer. Han prövar ta med han på sista varvet. Sen. Men han måste ju in i pit. Nej, han får 30 sekunder tidstillägg. Ja, går han i pit nu? Jag ger det så. Yes! Alltså kommer han Regan bak med då, vet du. Jag tror inte du hade han, Gusse. Det var ju länge sedan det. Helvete, det går tom. Vilket skit sista. Jag kör om då. Takk for beslått. Kolla hur jävla nära jag har, vad heter det? Du är nu målar, Robin. Nej, inte måla. Där. Woho! Och så fick jag drive-through. Åh, vad viktigt! Okej, we're done. Woho! Jag höll han bakom mig. Nu var jag 50 på. All clear on the right. Viktigt. Upp en position bara, men... All clear on the right. Åh. Fy fan. Titta här var slitt. Åh, fy fan. Lindell körde 12 sekunder på mig. Usch, att jag skulle ha fått det där skiten.